Alltså det är öppet. Yassin Jafar. Det är de våliga. Se wallah! Ey wallah, jag kommer bli mördad man. Jag kommer bli inblandad i det där jävla skitet. Uft. Nej bre. Vet du hur många jag pratar med? Alltså, som det är min... Nej, min bror är ändå efter mig. Men skit, jag skojar, Men vet du, lyssna. Jag skojar bara. Okej, det är din tur, jalla. Fråga mig. Okej. Jag ber inga fakta-frågor. Inga sådana familjefrågor. Jag gillar inte sånt, okej? Jag kan inte.